Ja, det demokratiska biblioteket. Det tänkte jag försöka roa er med nu när det är paltkomedags, eller? Så hur ska vi se till nu så att alla håller sig vakna? Ja, jag tänker berätta om den händelse som gjorde att vi började faktiskt benämna oss som det demokratiska biblioteket i Helsingborg. Det jag tänker... Den fungerar inte, så får vi gå på den. Det jag tänker utgå ifrån, det är varför jobbar vi med den här frågan? Varför kallar vi oss för det demokratiska biblioteket? Lite grann om det här med påverkan och att ändra åsikt. Allt eller inget och sen vägen vidare. Hur har vi jobbat med den här frågan? Och varför jobbar vi med frågan? Ja, det är ju egentligen hela grundmeningen med våran verksamhet. Allas rätt till fri tillgång till information och till kunskap. Och den fria åsiktsbildningen. Det där är ju kärnan i biblioteksverksamheten. Och det är en oerhört viktig del i det demokratiska samhället. Och aldrig har det väl varit viktigare än nu. För det sker väldigt mycket saker runt omkring oss i hela världen och globalt. Och jag är också aktiv i IFLA, International Federation of Library Associations. Jag sitter ordförande eller koordförande i en av sektionerna som jobbar med kompetensutveckling. Och under de konferenser jag har varit på, i det arbete jag har varit på, det har påverkat mig väldigt mycket i vad jag tänker i de här frågorna. När vi började titta på det här så insåg vi att, och det pratade bland annat Sofie om tidigare idag, att det handlar ju inte bara om vad vi gör för urval i böcker, i våra samlingar. Utan det handlar ju faktiskt om allting. Och det som blev brännande hos oss, det var när det gällde vårt programutbud. Och när det gäller programmen så har vi ju både egna, som vi tillverkar själva eller som vi bestämmer att vi ska ta in det. Vi gör samarbeten med andra och vi hyr också ut våran lokal. Ibland lånar vi ut våran lokal. Men sen har vi ju som sagt det som vi kanske oftast tänker på, det är ju vårt medieurval. Vad har vi för böcker i det digitala och i det tryckta på våra hyllor? Men sen handlar det ju också om vad gör vi för marknadsföring? Vad är det vi väljer att lyfta och inte lyfta? Och sen handlar det om vårt bemötande. Hur jobbar vi med varandra mellan kollegorna? Och hur jobbar vi med de som kommer in i våra bibliotek? Både i det digitala och i det fysiska rummet. Så det handlar ju faktiskt om allt vi gör. Eller hur? Mm. Och det tycker jag är väldigt viktigt att ha med sig. Men det var någonting som hände. 2014... Vad hände då? Samma sak som 2018. Valår. Och då börjar vi få massa förfrågningar om lokaluthyrning i kulturförvaltningen. Och ganska snabbt så togs det fram riktlinjer för hur lokalerna skulle användas. Och i de riktlinjerna så fanns den här passusen. Att huvudregeln är att kulturförvaltningen inte hyr ut sina lokaler till offentliga arrangemang och även öppna möten och dylikt som är av politisk, religiös eller opinionsbildande karaktär. Och då kan man ju säga, vad finns det kvar? Ja. Vi blev lite bekymrade över det här. Och jag kan säga att för egen del så sammanföll detta med att min mamma var väldigt sjuk och dog. Så jag var nog inte riktigt fysiskt närvarande och inte psykiskt närvarande heller på jobbet. Och det är ingen ursäkt, men så här i efterhand så kan jag ändå få en förståelse för varför kom de där igenom utan att vi rörde upp himmel och jord. Men efteråt så började vi faktiskt röra upp himmel och jord. Och jag tillsatte en grupp, en arbetsgrupp som tog fram att ja, biblioteket skulle kunna få, om vi fick in den här lilla klausulen så skulle det hjälpa oss. Men det fick vi inte. Och sen blev det chefsbyte och vi satt med de här reglerna
och riktlinjerna. Och tanken var ju väldigt god, för det var ju en tanke att i valtider så skulle detta hjälpa oss. Och det är ju komplext eftersom alla våra bibliotek dessutom är vallokal. Så det är ju svårt om man har politiska partier som får lov att ha möten i det som också är vallokal. Men vi levde i ganska lugn och ro till januari ungefär, januari 2015. Då hade en av våra bibliotekarier ganska mycket diskussioner med en förening om att tillsammans ha ett arrangemang om Odessa. Och det var många turer fram och tillbaka, och till slut så började vi undra, vad är det, alltså, vem är det som står bakom detta? Är det någon rysk propaganda, eller vad är det för någonting? Och vi kunde inte riktigt få fram någon bra information. Dessutom är det som så att våran hörsal, den ligger ovanför barnavdelningen. Så det började bli lite så att, men kan vi ha detta i våra lokaler överhuvudtaget när vi som har så knapphändig information om det? Så att vi valde att bryta samarbetet och säga att vi kan inte, på grund av de riktlinjer som finns, så kan vi inte ha det här arrangemanget. Det var ju bara det att när vi hade skrivit mejlet och skickat iväg det att vi inte skulle ha det här arrangemanget, för att 5 minuter efter så fick jag ett mejl som hade gått från politiska ledningen. Och med en fråga bara, alltså, vad är det för någonting som biblioteket ska ha? Och det vet vi alla. Politiken får inte lägga sig i vårat urval. Och det hade de inte gjort här heller, för vi hade redan tagit beslutet. Och det var väldigt bra att ha kvar mejlkorrespondensen, för då kunde vi verkligen peka på att detta var ett beslut som vi hade tagit, och det var inte något politiskt. Den där frågan, den löstes relativt bra. Men den låg nog kvar och skvalpade i systemet. För någon månad senare så skulle samma förening ha ett NATO, anti-NATO-möte. Och då så sa våra programbibliotekarier att nej, men det kan vi inte vara med i, för att vi har de här riktlinjerna. Och samtidigt så hade nämnda förening redan tryckt upp sina affischer med plats, stadsbiblioteket. Så då sa vi att, men okej, ni kan vara i våra lokaler. Ni har ju tryckt upp allt material och allting, så var där. Men det var inte nog, utan då fick vi ett blogginlägg som lyfte fram stadsbibliotekets odemokratiska policy. Och det var väldigt mycket riktat mot stadsbibliotekarien Katarina Isberg, som inte kunde stå upp för NATO eller anti-NATO. Och jag vill inte lägga någon personlig värdering i vad jag tycker i den här frågan, utan här var det ju faktiskt så att vi hade valt att inte samarbeta, och när vi inte samarbetar så brukar vi aldrig lägga ut programmen på våran webbplats. Det håller vi på att ändra nu, det ska vi börja göra. Men då gjorde vi inte det, och vi hade liksom följt så som vi brukade göra med det här. Så Pierre Schori, han var där, men inte i vårat, inte som ett av våra arrangemang. Efter det här blogginlägget så gick Biblioteksbladet ut med hård kritik mot biblioteket i Helsingborg. Och så lyfte de samma sak. Och sen så var det ju igång. Det kom diverse olika inlägg i media om det. Och kulmen, den nåddes, tycker jag i alla fall, när Mikael Wiehe fick ta emot Leninpriset i Varberg. För då skulle han ju hålla sitt tal, Lenintal. Och då höll han det om yttrandefrihetens dödgrävare. Bland annat då om Katarina Isberg i Helsingborg. Så att då började jag fundera lite grann på det här med källkritik också, för att till exempel den här första bilden
Och det har jag berättat för bloggaren efteråt, att den bilden den fick jag när jag fick lika villkorsdiplom på min gamla arbetsplats, för att jag hade jobbat med lika villkor. Och Mikael Wiehe, ja, hur han har gått till källornas riktighet och gjort en faktagranskning, den ifrågasätter jag skarpt. Så att det jag lärde mig mycket i den här härvan, det var ju att när man är insatt i ett ämne så funderar man på det andra man läser i tidningarna, hur mycket som stämmer. Men jag tyckte att det var fruktansvärt jobbigt rent personligt. Samtidigt under denna vår så hade vi ett jubileum. För vi firade att biblioteket i Helsingborg var 60 år. Och, nej 50 år, förlåt. 50 år. Och i samband med det så hade vi ett väldigt bra program. Och bland annat så var Niklas inbjuden som och talade. Och vi hade också bjudit in olika personer som kunde ha intresse i de här frågorna. Bland annat då den som hade bloggat om det hela. Och då så fick vi faktiskt ett nytt blogginlägg som sa att biblioteksanställda, vi är demokratikämpar. Och då kunde jag någonstans känna att ja, men då hade vi slutit cirkeln och vi faktiskt hade börjat tala med varandra och förstå varandra. Så att det kom ju någonting gott utifrån det. Men det absolut bästa det var ju att under hela den här tiden så jobbade vi med de där riktlinjerna som vi inte riktigt gillade. Så att i maj 2015 så fick vi nya riktlinjer som blev politiskt antagna, vilket de gamla inte var. Och där friskrivs biblioteken i princip ifrån allt. För vi har ju Dunkus, vi har Fredriksdal, Helsingborgs museer i samma förvaltning. Och det råder lite olika bestämmelser för oss. Men Helsingborgs bibliotek är öppna mötesplatser där alla ska känna sig välkomna att fritt debattera, inhämta kunskap, yttra sina åsikter samt ta del av andras åsikter i olika frågor. Detta följer såväl av uppdraget i bibliotekslagens paragraf 2 som av bibliotekstraditionen i Helsingborg. Väldigt bra, tyckte jag. Sen så står det att de då inte ska strida mot de generella riktlinjerna enligt punkt 3.1. Och där kommer då hets mot folkgrupp, säkerheten, sådana aspekter in. Men de här är alltså väldigt, väldigt, väldigt vida. De ger oss oerhört stort utrymme. Och de där kan jag berätta att de har vi skickat till ganska många som sen har varit i liknande diskussioner. För att det här är ju inte bara vi som har varit ute i diskussioner just när det gäller programverksamhet. Vi har ju haft Göteborg och vi har ju haft Uppsala bland annat. Så det är om programverksamhet. Men som jag sa så handlar det ju inte bara om programmen utan det handlar ju om hela vårt utbud. Och ibland så kan man ju komma i lägen där man bara hela jag skriker att nej, men den här vill vi ju verkligen inte köpa in. Det är så emot min värdegrund som det kan vara. Och innan jul i höstas så fick vi inköpsförslag på landsplågan islam. Och hur gör vi då? Hur hanterar vi det? Och eftersom det hade kommit inköpsförslag så lades det en beställning på den. Och de som då skulle beställa den, de bibliotekarierna, så skickade tillbaka. Varför ska vi köpa den här boken? Och så blev det en väldigt bra diskussion. Och vi hade en hetsig diskussion i ledningsgruppen kan jag berätta. För att vi kände ju någonstans att ja, men vi måste ju stöta och blöta. Alltså, vad gör vi med den här boken? Liksom ni så ingår vi ju i ett samarbete. Vi har en gemensam samling med hela familjen Helsingborg. Alltså alla biblioteken i de 11 nordvästskånska kommunerna. Och då såg vi att Ängelholm hade ju redan köpt in den här. Men det vi också kunde konstatera var ju att vi hade ju flera beställningar på den i Helsingborg. Och då sa vi att nej, men då får vi ju köpa in den oavsett vad vi personligen tycker. Det lite spännande det var att inför detta
nästan när jag skulle klippa ut den här, för då skulle jag ta, här finns titeln. Och om ni, den observante kan se här att det är ett E, det är Ängelholm. Helsingborg har inte köpt in den. Så att nu började vi igen diskussionen med varför är den inte inköpt. Vi sa ju att vi skulle köpa in den. Så att vi har mer att jobba med där. Men det viktiga där, det handlar ju också om, ja, men hur bemöter vi för den här boken, om vi då verkligen inte själva kan tro på detta. Hur kan vi då bemöta det när vi står i biblioteket och jobbar? Sen ibland kan det ju vara som så, här har jag lyckats klistra över rubriken, men ibland kan det ju vara som så att man ändrar åsikt. Och vi hade uppe Lilla hjärtat lite grann i förmiddags. Och när den diskussionen var som hetast så var jag oerhört intresserad av normkritik och läste mycket normkritik. Och jag var helt inne på att ja, men det är klart att Lilla hjärtat ska bort. Men sen, som jag sa inledningsvis, så har jag varit ute internationellt. Jag har varit i Singapore och jag har varit i Afrika, Sydafrika. Och jag har varit i USA. Jag har haft diskussioner med människor som jobbar på bibliotek runt omkring i världen i olika länder. Och jag inser att vi har det vansinnigt bra, för vi får lov att köpa allt och vi får tillgång till allt. Singapore till exempel, som säger sig vara en demokrati, där finns det ju faktiskt inte allt. Man kan inte köpa allt. Inte ens om det är en elektronisk bok så kan man få tag på den. Och det där, det är någonting som jag kan känna att det är något vi behöver värna. Och då ska inte vi som bibliotek börja sluta oss och välja bort för mycket. Även om det kan vara svårt. Och även om det skaver. För fri tillgång till information och kunskap, det är det som gör att vi kan också bilda oss en åsikt. Och så fort vi börjar begränsa den tillgången så blir det svårare att bilda sig en åsikt. Och som sagt, ibland skaver det och ibland skaver det inte. Så att när jag ändå var i NATO-debatten så kände jag att jag får nog ta och nyansera den här sociala mediespåret som finns efter mig. Vi slänger ut ett Twitter-inlägg och skriver någonting om ändra åsikt. För då hade jag ju dessutom blivit uppringd av nästa journalist som skulle skriva en artikel om egentligen den pågående utställningen i Malmö på Malmö Moderna Museet som hade varningsskyltar på flera av tavlorna. Och då så insåg jag att kanske man ska ändå inte säga så stenhårt som jag hade sagt ursprungligen om Lilla hjärtat. För jag tycker Lilla hjärtat är problematiskt ur ett barns synvinkel. Men den har också den är skriven för att visa fram en väldigt stark individ. Och som Anja skrev, det är en väldigt gullig historia. Så det beror ju vilka ögon man läser. Och så kom då en ny artikel ut om som då handlade om Lilla hjärtat, och där det stod att Malmö hade magasinerat, Lund hade magasinerat och Helsingborg har magasinerat. Och jag kände igen mig i den beskrivning som vi fick här på förmiddagen, att liksom få den här frågan och man fick besökare som reagerar på den. Hos oss hade vi inte besökare som reagerar på det, utan det var som så att en av våra bibliotekarier hade läst genuskunskap och höll ett normkritiskt seminarium med sina kollegor. Och i det, den diskussionen så bestämde den arbetsgruppen sig för att nej, vi kan inte ha Lilla hjärtat på hyllan. Vi flyttar ner den i magasinet.
Och när de hade gjort det så skrek vi andra, va? Men områdesbiblioteken har ju kvar det, och vi har liksom inte haft den diskussionen i hela gruppen. Vi kanske skulle behöva ha det. Men den var redan flyttad. Så att den diskuterar vi vidare. För det handlar ju faktiskt om normkritik utifrån vems horisont. Och det är inte helt enkelt. Det är ett väldigt, väldigt komplext område. Och i det hela så kan vi ju fundera på, vem är det som påverkar? Vad finns det för någonting som ligger där bakom? Och hur påverkar det vårat urval? Nu tror jag ju inte att Putin sitter och påverkar våra inköp. Men det har ju visat sig att han faktiskt påverkar det amerikanska valet. Och Breitbart, alltså den amerikanska motsvarigheten till Avpixlat, vinner väldigt mycket makt, mark, och brer ut sig väldigt mycket i Europa just nu. Och de har ju siktet inställt på Tyskland och Frankrike, där det är val, pågår val. Och den där källkritiken, när vi lever i våra filterbubblor, vi är bra på att ha den när vi undervisar eleverna som skolbibliotekarier, eller när vi handleder i IT-kunskap. Men säkrar vi den i allt det vi påverkas hela tiden? Tänker vi på den där? Det tror jag är en oerhört viktig sak för biblioteken att, jobba med. För att när vi börjar välja bort, så kan man också ställa frågan, var går gränsen? Och den måste vi ha klart för oss. Och om maktstrukturen ser annorlunda ut, kan de då komma och säga till oss att, men ni plockade bort Lilla hjärtat, då måste ni också plocka bort den här. Och vi hade också uppe på förmiddagen om att de böcker som vållade mest debatt i Mjölby, att det handlade om de främlingsfientliga eller rasistiska böckerna. Att det var inte så stort fokus på de som hade med sex att göra. Men vad är det som säger att det inte blir nästa sak? Och vi har ju faktiskt redan haft en skola som, där föräldrarna inte ville att man skulle läsa Kort kjol. Så att det är väldigt, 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 väldigt svårt. Och det finns inga enkla svar. Men min oro är hela tiden att vad kommer näst? Det som vi gör nu, hur påverkar det morgondagens maktförhållanden eller morgondagens beslut? Och att det är alltid väldigt lätt eller väldigt svårt att se det utifrån den lilla, alltså en titel. Men vi måste också se det utifrån ett helhetsperspektiv. Och att det vi gör med en titel kan få en påverkan med någonting annat. Som ni förstår så blåste det lite grann när det handlade om NATO. Och efter det så satte jag mig ner och bara gjorde en snabb analys. Alltså, vad är det egentligen att tänka på där? Och det handlar ju också om det som Anja lyfte upp. Och tyckte jag hon gjorde väldigt bra, för hon pekade på det här att både agera externt och internt. Vi tyckte jag var bra på att möta det externa, men vi var lite för långsamma på det interna. Och jag kan säga att de här riktlinjerna för hur vi skulle använda lokalerna, när det här började susa runt i media, så var det många medarbetare som sa, men har vi sådana riktlinjer? Och det kan ju säga någonting om hur mycket vi hade trott på riktlinjerna, tolkar jag det som. För vi hade inte gjort jättemycket för att de skulle vara allmänt spridda, eftersom vi själva inte riktigt trodde på dem.
Och sen så handlar det ju om att fundera över när talar jag och när tiger jag. Ibland måste man tiga. Ibland man kan inte säga allting. En del kan man säga efter. Det viktigaste tycker jag det är att faktiskt ha ett stöd. Och för en bibliotekarie som får den här mamman som kommer in som är arg för boken som de tycker att man ska flytta från hyllan. Det är oerhört påfrestande. Det är lika påfrestande för individen som det är att få tidningarna som börjar skriva om en. Och där behöver man hitta de här personerna som faktiskt är ett stöd. Och där är arbetslaget och kollegorna oerhört viktiga. Och sen också att bottna i sig själv, att liksom hitta den här grogrunden, kompetensen. Och det är ju faktiskt något av det som ni jobbar med idag. Att se det här ur olika synvinklar och knåda det och få det till att bli eran berättelse som ni sen kan bottna i de olika möten som ni har och får. Sen tycker jag ju det är lite intressant att knyta det internationellt. Och nu kom jag ju efter hälften av Niklas presentation i morse, så jag vet inte om han hade med denna. Men FNs deklaration om mänskliga rättigheter, den är en viktig utgångspunkt i detta. Och att var och en har rätt till åsiktsfrihet och yttrandefrihet. Den är stark. För det står också att det är en frihet att utan ingripande hysa åsikter samt söka, ta emot och sprida information. Och vart ska man få tag på detta om man inte får tag på det på biblioteket? Och UNESCO, folkbibliotekets samlingar och tjänster ska inte vara föremål för någon form av ideologisk, politisk eller religiös censur eller för kommersiella påtryckningar. Och hur säkrar vi det? Det är oerhört enkelt att gå in och faktiskt plocka bort någonting för att den skriver någonting om negativt om kristendomen eller om islam eller om judendomen eller om en politisk åskådning. Och där måste man ju också gå till sig själv. Om jag nu är väldigt, väldigt långt åt vänster i min personliga åsikt, vad gör jag om det kommer någonting som är väldigt långt åt höger? Har jag lättare att välja bort det än det som är nära min egen uppfattning? Den är också viktig att ta med sig. För att bibliotekslagen säger ju faktiskt att vi ska vara till för alla. Och det gör ju inte det lättare. Vi ska dessutom verka för det demokratiska samhällets utveckling genom att bidra till kunskapsförmedlingen och fri åsiktsbildning. Och i förarbetet till bibliotekslagen så fördjupar man ju detta ytterligare, vilket inte heller gör det enklare. Biblioteken enligt regeringens förslag ska bidra till fri åsiktsbildning och understryker betydelsen av att de intar en neutral hållning i förhållande till den information som tillhandahålls och även i övrig verksamhet understödjer ett fritt meningsutrymme, ett fritt meningsutbyte. Bestämmelsen innebär att biblioteksverksamheten ska präglas av öppenhet för olika perspektiv och stå fri från censur eller andra hindrande åtgärder. Det låter väl jätteenkelt. Ja, jag är ledsen om jag inte kommer med svaren på frågorna. Det där med neutralitet och allsidighet, det står då i paragraf 6. Och vad innebär det? Kan det vara neutralt? Ja, vårt urval ska vara neutralt, men sen det vi
väljer ut är ju aldrig neutralt. Men jag tycker ändå att vi kan landa i att det handlar om bibliotekariens kompetens. Och när Stockholm drog igång sitt litteratur X-projekt så skrev man att bibliotekarierna och bibliotekspersonalen ska kunna diskutera, rekommendera och kritisera utbudet. Och det innebär ju faktiskt att vi kan ha någonting på hyllan som vi inte behöver stå bakom, men vi kan också föra ett samtal kring det och säga att vi inte står bakom det. Och då behöver ju faktiskt personalen kunna klara att möta de där svåra frågorna. Så att i Helsingborg, efter allt det här hade hänt, så bestämde vi oss för att ja, men vi får ju faktiskt göra någonting så att vi laddar och boostar oss själva. Så vi satte till en arbetsgrupp som hette det demokratiska biblioteket. Eftersom vi hade gått ifrån att vara det odemokratiska till att biblioteksanställda var demokratiska, så ville vi nu gå till att vi är det demokratiska biblioteket. Och gruppens syfte var att jobba med kompetensen. Och det handlar ju om att hela tiden diskutera, men också att genomföra olika aktiviteter. Så att det vi har gjort är att vi har haft en bokcirkel med Nick Jones bok Försök att förstå. Jag skulle vilja att vi kompletterar den med någon slags artikelserie där vi diskuterar artiklar som kommer från olika författare för att få de olika ståndpunkterna. För det finns ju många olika ståndpunkter. Vi har tittat på andra biblioteks inköps- och gallringspolicies och diskuterat det på en arbetsplatsträff. Vi jobbar med att stärka bibliotekspersonalens bemötande kompetens. Och i höstas så hade vi under Banned Books Week en utställning av bannade känsliga böcker. Lite lik den i Mjölby, fast inte alls lika utvecklad. Så jag tycker det är väldigt synd att Mjölby inte har kvar sina texter, för de hade jag gärna kopierat och använt samma. Och sen så nu precis har vi dratt igång ett arbete med främjartekniker och härskartekniker. Ni vet Berit Ås 5 härskartekniker med osynliggörande, förminskande, undanhållande av information och så vidare. Till varje sådan härskarteknik så finns det en främjarteknik. Så vårt fokus är på främjartekniken. Och det handlar ju om att härskartekniker är något som vi alla använder och utsätts för. Det är ingenting som bara chefer gör. Utan att faktiskt få syn på härskarteknikerna, för de är ju väldigt subtila. Och vi är inte alltid medvetna om att det är det vi utsätts för. Eller det vi utsätter en kollega eller en användare som kommer in. Så att det håller vi på att jobba med just nu. Och det är några av de insatser som vi har gjort för att vi ska komma vidare mot det demokratiska biblioteket. Hur är stämningen på biblioteket nu då, om du jämför med när det var som värst? Och alltså nu har vi ju andra frågor som brinner istället. Så att, frågorna ändrar sig ju hela tiden. Och det här är nog inte den som upptar mest av våran tid, om man säger som så, just nu. Men fortsatt en viktig fråga. Vad har ni för frågor just nu? Är det stök och bök och... Ja, framförallt så har vi när det gäller våra resurser och vår lokalisering. Mm. Och det vet ni alla att när man kommer till sådana frågor så kan det bli väldigt känsligt. Så det är de stora frågorna vi har just nu. Stök och bök har vi haft en hel del hos oss. Och bland annat så har vi infört sådana här alarmknappar. Så att man kan, all personal som är bemannad har på sig det. Jag vet inte om det hade kommit till morse, men här i Östgötakorrespondenten så är det en av krönikörerna som ska skriva en sån här etikettbok om att hålla truten på biblioteket. Mm. Jättebra. Mm. Det löser nog allting, tror jag. Säkert. Ja. Sunt förnuft.
Jag tycker faktiskt att det är ju en del som verkligen kopplar på det här, för att om alla ska vara välkomna till biblioteket så har vi ju faktiskt olika sätt att vara. Mm. Och till exempel om man har ett neuropsykiatriskt funktionshinder så kanske man inte beter sig på samma sätt som är förväntat. Eller man har kanske med sig en händelse in eller någonting som gör att man är jättearg eller upprörd eller någonting. Eller den lilla tillsägelsen kan bli något väldigt stort. Men så det är ju därför också som vi har lagt in hela bemötande delen i det här arbetet också. Det är en resa som vi alla måste göra just nu. Fler frågor? Nej, då tackar vi dig så jättemycket. För... Jag är lite nyfiken. Har ni fått inköpsförslag också på den här boken som jag visade? Mm. Har alla bibliotek fått inköpsförslag på den? Mm. Nej, för det är ju också, jag vet inte om ni är uppmärksamma, för vi hade ju innan jul hade vi ju i Skåne en familj som gav ut egna böcker, och sen så fick de dem upplagda på Elib och så lånade de dem själva. Mm. Och det är ju också någonting som man får fundera på när vi får de här inköpsförslagen. Alltså, är det verkligen att jag vill läsa den här boken, eller är det någon som vill påverka oss? Alltså, det finns många sätt att påverka oss och vi behöver vara lite observanta på det. Just det. När det gäller den här e-boksdebatten som var då, så som sagt var det en familj då som satte i system att klicka på sina egna böcker för att få dem lite betalt för dem. Och det hade vi, den debatten var upp också för ett par år sedan. Mm. Därför att Stockholm hade uppmärksamma sak och vi också. Så just den här omgången så var vi inte drabbade. Vi hade plockat bort dem. Mm. Ja, de hade ju lyckats få ihop 80,000 här framåt. Ja, så att det blev ju lite pengar. Ja. Men det, just den här, så vad är det för någon som påverkar biblioteken? Mm. Den är viktig. Men så är det hela tiden. Vi utsatt för påtryckningar och vi ska vara neutrala, men vi måste förhålla oss. Och vi måste vara uppmärksamma. Jättemycket tack. Tack. En till applåd. Mm. Viktiga frågor att diskutera alltså. Jag vet inte om ni har uppmärksammat. Det har kommit ut en ny barnbok som har recenserats både i Dagens Nyheter och i Korren och sista för några veckor sedan. Den heter Alla frågar sig varför. Har ni sett den? Det är Eva Suss och så är illustrationer av Anna Höglund. Alltså hon som skrev den här också för inte så länge sedan. Om detta talar man bara med kaniner. Och den ställer såna här frågor. Vem får vara med? Varför finns vi här? Och många sådana här frågor som handlar just om just det här. Det samhälle som vi lever i och det förhållande som vi har till varandra. Vad får man göra? Vad får man inte göra? Och vem får göra vad? Kan vara en sån här bra tips att diskutera i, med boksamtal i personalen, tänker jag. Inte så många sidor att läsa, men oerhört djupa frågor att diskutera.